Nej, som alltid har varit exceptionellt bra här i Österbotten är faktiskt det samarbete mellan universitet, högskolor och näringsliv och egentligen också hela den offentliga sektorn. Fick otroligt bra kontakter till företag redan under studietiden. Möjligheter just att göra grupparbeten, slutarbeten. Och så blev det ju faktiskt så också att det här företaget som jag gjorde mitt slutarbete åt var också det första företag som anställde mig efter jag blev färdig från Hanken. Grattis Hanken i Vasa, 40 år.